Tjena, Tunedal här. Jag måste erkänna att jag skäms för våran statsminister, Stefan Löfven. Det kanske är meningen att man ska vara stolt över sin ledare, men det är jag inte. Jag tycker han är pinsam, och det har blivit värre tycker jag. Det är meningen att han ska vara en auktoritet. Men det känns väldigt ostabilt med Stefan Löfven. Men han har det inte lätt. Hans parti går ju tillbaka. Och han har ju sagt att de ska fortsätta regera även om de inte får majoritet. Sossarna och Miljöpartiet tillsammans. Ja, får se hur det går med det. Och sen går det ju högervindar i Europa. Och det är någonting som Stefan Löfven inte fattar. Det är ju bara rasism och islamofobi och sådär. Främlingsfientlighet i hans ögon. Det handlar inte om vad folk egentligen tycker och att folk kan faktiskt ha några åsikter, utan han slår ifrån sig det här. Han klarar inte av det där. Jag vet inte hur han ska handskas med det, tror jag. EU har ju problem. Ungern då, som jag pratat om. Nu vill de bötfälla Ungern för att de inte gör som EU har sagt när det gäller flyktingar. Höga böter handlar om. Jag kommer inte ihåg hur mycket det var. Det där kommer inte gå bra. Men jag tror faktiskt att Frankrike är nästa land som lämnar EU. Jag tror det. Det kanske man inte kan tro med tanke på hur Hollande och Merkel verkar vara så bra kompisar. Men Hollande går tillbaks in i helsike i mätningarna, har jag kollat upp. Och Merkel går också tillbaks väldigt kraftigt. Så nästa president kommer kanske vara den här tjejen, Marine Le Pen. Det ser så ut, går framåt. Och är redan mycket stor, mycket starkt. Så och hon har lovat att om hon blir president så kommer fransmännen att få rösta angående EU inom 6 månader. Ganska häftigt. Och valet är i maj nu, nästa år. Så där kommer det hända någonting. Jag tror att det kommer gå rätt snabbt där. Marine Le Pen är ju friskus. Hon pratar helt nytt språk, har jag hört. Hon pratar om att göra det bra för fransmännen och göra det bra för de som bor i landet, för nationen först och främst. Eller enbart, vad det verkar. Ja, det är hennes jobb liksom. Det där är ju någonting vi inte har hört här i Sverige på jättelänge. Jag kommer inte ihåg när någon sa så sist. Och Löfven snackar ju mest om att vi ska göra rätt för oss. Som om vi var skyldiga världen någonting. Som om vi bara på någon sorts skuld ska göra rätt för oss. Nej, så det är ett helt nytt språk. När det gäller Sverige och folkomröstning så kommer det antagligen dröja. Jag lyssnade på Stefan Löfven häromdagen. Och han sa, apropå det, så sa nej, Sverige ska inte folkomrösta när det gäller EU. För det har vi redan gjort, sa han. Ja, det stämmer ju. Vi fick ju faktiskt rösta då. Jag tror att det var 1995. Men nu är det ju så här, Stefan Löfven, att hade vi fått veta vad EU var då och vad det skulle bli 20 år senare, då hade vi röstat nej. Hade vi fått veta att ja, vi tänker bestämma mer och mer över era liv och över vad ni gör i era länder. Bryssel kommer ta över mer och mer makt. Hade vi fått den kunskapen så hade vi aldrig röstat ja till EU. Det här är ju någonting som har smygit sig på oss. Så vi behöver ju rösta igen. Det här är ju helt nytt. Deras avsikt var ju redan från början den som vi nu ser naturligtvis. Men det sa de ju inte då. För då skulle vi alla ha röstat ja. Så
Vi behöver rösta om det här. För helvete. Hade jag fått rösta idag så hade jag ju röstat nej. Absolut. Och jag kan inte tänka mig att morgondagen är speciellt mycket bättre när det gäller Bryssel. Ja, det var det. Tjena.